Hej och välkomna till Dual D-game med Extra med mig Figgen. Och mig Kraven. Vi är det lilla förbandet Unicorn 6 som ska ta över ACZ. Och där finns det massa tanks, så att vi är ett AT-förband här. Strong point. This is Unicorn 6. Och en sniper. Ja, vi har en sniper också. Jag vet inte vad han ska göra. Men jag tänker att vi sparar A in i ryggen i alla fall. Oh, smooth. Destination, 6 o'clock. Om du väntar så... Hur funkar ändå ändå? Det verkar bara vara sikta och så får du lock ganska snabbt. Dock tänker jag att jag kör air support, eller... Vi ser jävlin. Jag tar ut kyrkan först. Run. Half a click. 12 o'clock. Vehicle. Half de a click. Enemy clock. 12 o'clock. Half a click. 12 o'clock. Enemy. Far. De springer runt som tokiga. Enemy. Men. 12 o'clock. Ja, snipen står och kollar kikare om någon anledning. Där ser jag kylkan. Fan, jag får inte lock på han. Enemy machine gunner and man front half a click. Kylkan lock på. Träff. Men man kan prata med de här gubbarna. Nej, det är svårt att tro. Communication, ska vi se. Request artillery support. Aj, satan. Artillery support. Zero. Fire support grid 1-9-0-4-6. Firing at target location. Okej, nu har vi... vart är du? Vart är du? Oh, move 50 meter. 6 o'clock. Okej, backa tillbaks. Fan, jag måste reloada. Vart fan är alla gubbar? Move 50 meter. 5 o'clock. 11 o'clock. Det här framför mig då. De lider inte riktigt. 11 o'clock. Half a click. Clear. Half a click. 11 o'clock. 12 o'clock. Ja, snipen står bara med sin kikare typ. Så, nu artillery supporten är på gång i alla fall. Open British backpack. Javelin, tack. Laddar om Javelin nu. Du freight fire, kör. Changing lights. Kikare, tar du honom eller? Till vänster. Kilka vänster. Hur tusan får man lock då med den här skiten? Jag ser den. Ja, jag ser honom. Men jag vet inte hur man låser upp med den här. Nej, jag får inte lock på den. Helvete, jag tror det är för långt. Nej, det borde inte vara. Testa du att skjuta på den istället. 12 o'clock. Enemy tank. One click. Men jag får ladda. Så skjuter de också va? Det är jag som har skjutit. Så, jag lock på kyrka. Jag lock på kyrka. Nice. Kommer. Träff. Men man ska alltså få lock med ändå en man ord. Ja, på något sätt. 12 o'clock. Enemy APC. Half a click. Kommer en tank mot oss. Nu tappar jag bort, vad heter det? He's down. Jävelin-assisten. Ja, jag träffar. Jag bara höftade. Ja, men den verkar jättekonstig den där. Jävelin, den har jag lärt honom i alla fall. Där har en låg nissen. Där då. Nej. Jag tappar bort jävelin nissen. Som är jävelin skott. Där ligger han. Alltså de lyder ju inte mig. Jävla britter. Fy fan. Så. Jag har aldrig som man vill. Gotta reload! Clear. Laddar de jävelin nu. Man, it's history. Kommer in en tanks. Borde du kunna kolla in en air support va? Ja, jag tänkte göra det efter jag tagit den här tanksen. Enemy tank, 12 o'clock, half a click. Skott kommer. Han är nere. Nu har jag slut på jävelin. Bara se om jag kan kalla in air support på ett bra ställe. Jag har tre stycken ändå kvar. Där kallar vi in i air supporten. 12 o'clock. Enemy. Far. Reply. Communication. Nej. Jag kan inte requesta air supporten via jävlin. Jag vet inte rätt om det är att de är assistant bla bla bla. Att de följer den spelaren. Det kan det vara. Att snipern och assistant javelin. Nej, det stämmer fan inte. Okej, jag det finns lite infanterister kvar här. Men jag slänger in en airstrike mitt i byn så får vi se vad som händer.
requesting ja, gör så. Support. Det är så moraliskt riktigt om det finns civila. 0-2-0-0-4-5. Det var i stan som... Roger, aircraft on the way. Tar regroup nu och... Oh, fall back. Börjar vi röra oss framåt. Airstrike är på väg nu. Och jag har slängt den mitt i stan. Ja, tror jag. Vi ser lite fyrverkeri medan vi springer framåt. Men... Klockan 11 och 500 meter. Det är typ långt åt helvete. När är det där planet nu då? Vänta med att rycka fram tills planet har gjort sitt. Där kommer det bakom oss. Kommer han. Nu blir han inte nedskjuten i alla fall som sist. Frågan är, gör han någonting? Jag ser inte att han släpper något. Gör det. Jäklar vad ni skjuter. Scratch one. Ja, det var ju en värdelös airstrike det där. Rör oss framåt ungefär 100 meter. Nu kommer han tillbaka. Han kommer tillbaka. Oh, jädrar. 1 o'clock. Enemy. Far. Fan, var det där som sköt? Jag vet inte. Ingen aning. 2 o'clock. Enemy. Vehicle. 1 click. Där kommer airstriken. Upp från berget, eller? Ja, nu blir det saving game, tror jag. One, dead. Four, taking command. Make you see a soft victor. Engage and destroy. Strong point out. Nu är jag snipern. Jag har ingen AT. Där vart har vi något? Det är höger om berget. Men det är nu jag ser. Skulle ha sparat airstriken, tror jag. Ja, ska man testa och se hur den här funkar då? Det blev träffat. Ja. Ja, jag fattar inte hur den här funkar, så jag bara höftar, men... Den verkar värmesökande. Ja. För med sig dubbelt så många sådana här jämfört med javelin, så det är ganska bra ändå. Boom. Det var jag. Enemy APC front one click. Jävla en till APC. Kom. 1000 meter rakt fram. Uppe på berget då. Kommer det jävla flygplan igen? Ja men... 9 o'clock. Plane far. Han dumpar en bomb där i mitt i stan. Hur länge håller han på med det då? Ingen aning då. Nu har vi slut på support för övrigt. Jag skulle behöva hitta en RPG eller något. Se om jag kan se på kartan om han scoutar något. Nej. Håll koll på höger, för det var ett gäng infanterister där förut. Ser dött ut dock. Jag är typ framme vid muren. Vart du är? Ja, du är där borta. Är du i militärlägret där borta, eller? Ja, innanför murarna. Kolla lite ut. Kolla lik om du hittar RPG. Satt någon lik än? Nej, jag är inte i militärbaracken än. Det är jag inte. Okej.
anledningen att jag inte har lust att springa runt med sniper just nu. Här har väl en pistol också. M19 eller vad? Ja, jag byter till M16 med grenade launcher. Dra in lite granater där då. Hoppas vad är uppdraget för övrigt? Vi ska rensa den här byn. Behöver vi döda de flesta infanteristerna med bara en så eller artillerit förut? Ja, jag tror det med. Vi har inte sett en enda fiende. Passa tasks. Destroy the reinforcements. Ja, ingen waypoint på det. Så det finns någonting någonstans som vi ska döda. Men var det en APC vi fick varning om förut? Ja, frågan är bara vart han tog vägen. Där ser jag. Om du kollar kartan. Jag hittade en BMP uppe på berget. Exakt. BMP 2. Ja. Västerut. Yep. Ja, västerut ja. Ja. Ska man se om man kan träffa då? Du har skott kvar alltså? Ja, ett kvar. Sen tror jag en till i backpack också. Det blev träffat. UAV shows no enemy activity in the area. Så där är du, Craven. Bra jobbat. Nice done, boys. Stand by for extract. Strongpoint out. Good news, Strongpoint. Waiting for extraction. Sending the grid ref. Unicorn 6 out. Man har en sån här searing grej med prickar. Mm. Jag bara tar och liksom höftar och liksom bara tar lite, ja, lite upp och lite ner och jag träffar varenda gång. Alltså, det kände jag också. Att man bara siktade och det lagade som fan när jag sköt dock. Du tog 11 infanterister, jag tog 11 infanterister. Du tog en bil, jag tog 3 tanks, du tog 2 tanks. Jag dog en gång. Så att det var ja. Väl helt okej tycker jag. Ja, jämt uppdelat. Tack alla som har tittat, så säger vi hej hej. Hej hej.